Så välkommen in alla ni som inte har hunnit in ännu. Det finns några platser här framme. Ni som sitter, att det finns en ledig plats, kan gärna hoppa in så att så törs folk kommer att sätta sig. Om den inte är paxad, som vi gjorde på skolbussen när vi var mindre. Paxar man plats fyra hållplatser innan. Så där, nu tror jag det börjar. Oj, vad mycket folk. Jag tror att klockan är slagen, så vi ska faktiskt ta och köra igång programmet. Jag ska börja med att säga varmt, varmt välkomna. Välkommen till Boden Business Park denna tisdag kväll sent i mars månad. Jag som står här heter Magnus Sundling och jag har fått äran att guida er genom kvällen här. En kväll som är H2 Green Steels första allmänna event. Så ni ska vara jättevälkomna. Det är bodensare här. Det är några utom Socknes har jag också registrerat, men det är helt okej. Vi har föreningsmänniskor här. Vi har näringslivsmänniskor här. Så det är en salig blandning. Och vi kommer att få till oss väldigt mycket information om vilka H2 är, vad de gör, vad de har gjort fram till nu och lite framtid. Vi kommer också att få information från kommunen. Hur jobbar de? Vilka frågor jobbar de internt och tillsammans med H2 Green Steel? Vi kommer att ha representanter från näringsliv och från föreningslivet också. Så att vi kommer hålla på i nästan 3 timmar. Vi kommer göra ett avbrott. Vi ska lite senare gå igenom programmet för kvällen. Men egentligen för att köra igång och hälsa er riktigt, riktigt välkomna, så skulle jag vilja att vi kör igång en liten film till att börja med. Jag ska försöka dra mig undan här så jag inte är i vägen för allt för många. Så varsågod. Det är helt ofattbart roligt. Jag är överväldigad över det här. Så stort är det. Det som H2 Green Steel vill göra, alltså det som händer i norra Sverige, är ju så spännande på alla sätt. Och det är så stort och det är så mäktigt, och det här, den gröna omställningen, kommer att ske. Idag är det liksom bara mungiporna upp, och det kommer att vara under många år framöver. Det här har vi framtid, det här är framtid för Boden, för Sverige, för världen. Det känns fantastiskt. Det här ska hända. Hela projektet är ju bara spännande. Att ha levt, jag är ju inte ung längre direkt. Men det är en kommun som hela tiden var med ljudparken. Så känns det jättekul att något sånt här händer. Det vi gör nu måste vi göra så bra och genomtänkt som möjligt. Vi ska bygga det hållbara samhället som ska stå i 50-100 år. Stålindustrin idag i Sverige har ju mindre än 20% kvinnor. Och det vill vi ändra på. Det finns ingen anledning till att det ska vara så. Det finns typ ingen annan plats på jorden som har de förutsättningar som jag har. Så det kommer att hända. Det kommer att bli jättegrejer. Jag tror vi kommer till att visa världen med det här projektet i Boden, hur det här går till. Och inspirera så många andra delar av världen att ställa om och göra någonting liknande. Värt en applåd, va? Vilken häftig film. Och det är faktiskt, vi ska skicka ett tack till Marcus Jonevald på kommunikationsenheten på Bodens kommun som har filmat och klippt ihop det här. Riktigt snyggt gjort. Det är nästan så jag får lite ståpäls när jag ser den. Jag måste nästan nypa mig i armen. Händer verkligen det här? Det har gått drygt ett år sedan de flesta av oss fick nyheten att det här kommer att ske. Och vi ser ju vilka besök vi har haft i Boden. Där var det statsministrar och digitaliserings- och energiministrar. Där var det utländska ambassader här har besökt. Så att det som händer här i Boden, det är någonting som hela världen faktiskt har ögonen på just nu. Vi ska ta ett litet program här innan vi kör igång ordentligt. Vi kommer att börja med H2GS givetvis. Deras produktion av grönt stål i Boden. Därefter så kommer vi prata lite grann om kommunens samarbete med H2GS. Och efter det, då är klockan förhoppningsvis cirka 18:20. Då kommer vi ta en paus och äta
en lättare middag som kommer att serveras här. Jag kommer komma in på det närmare vad den innehåller när vi bryter för pausen. Efter pausen så kommer vi prata om hur vi får en växande, attraktiv och hållbar kommun. Vi kommer att prata om vilken roll det lokala och det befintliga näringslivet har i en sån här stor omställning. Och till slut så kommer vi träffa kanske den viktigaste, tänker jag. Framtiden, ungdomarna. Det är trots allt de som ska ta det här vidare om några år. Och sen så kommer vi avsluta med Henrik och Claes på scenen. Så ser programmet ut. Och kolla på klockan, det är faktiskt hög tid att sparka igång. Så att...